Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick och Graham igen. Jag ska gå igenom grafryttande räknare och derivatorsvärde. Min miniräknare är den här. Hoppas att ni ser den. Den heter FX9750. Det är den som jag ska gå igenom. Men den som ni kommer att se är min skärm bara. Så när jag säger så hoppas att ni hänger med vad jag säger. Jag kommer att säga vad jag trycker i alla fall. Så att därför jag tycker att det är lite jobbigt med den här. Att jag måste använda min mus hela tiden. Ja. Så. Okej. Och min miniräknare har sina begränsningar. Till exempel, jag ska kolla. Om jag ska använda den första nu då. Som de har som meny där. Så om jag ska använda graf på den. Då skriver jag 3 multiplicerar med 1,2 upphöjt till x då. Den. Sen draw. Där är den. Som jag har zoom out då så det blir mindre. Så ser ni att det blir mindre där. Vill ni se mer out då. Så. Den som är bra med den här miniräknare är att när jag trycker trace F1 där så ser jag direkt vad är derivatan. Så om jag har 3 så derivatan är 0,9451. Blir jag ändrar jag så ser jag att det ändrar också. Så när det är 0 så har jag 0,5. Sen om jag ändrar så ändrar också här. Så den funktionen är bra. Trace heter den. Och den andra funktionen, om jag går till annat här då, så använder jag här. Så tar jag shift 4, alltså katalog. Så kommer jag till den här och skriver jag den. Funktionen som jag har 3 multiplicerar med 1,2. Är det 1,2? Ja. Upphöjt till x. Upphöjt till x. Och sen jag väljer valfri. Till exempel vi tänker på x är, vad vill de ha? 5 till exempel. Så skriver jag 5 där. Och sen stänger jag där. Kammatecken är under cosinus. Så 1,36 som de har fått också i er bok då. Okej, jag går tillbaka igen till graf. Ska vi titta till 5 då, draw. Och så trace vi med F1 igen. Så går jag till XFM. Där. 1,3. Där är DEDX är 1,361. Problemet med den här, begränsning på, med den här. Om jag har gesol till exempel. Och sen vill jag räkna ikal då. Och sen skriver jag 5. Så jag får ingen dydx i den här direkt, exakt. Andra miniräknare har den. Så det är den som är begränsning i den här miniräknare. Så den som ni kan göra bara är trace. Okej, hoppas att ni förstår vad jag menar där. Okej, ska vi ta några exempel nu då? I er bok 2514 har man skrivit 125. Så exit där. 125 multiplicerar med 2 upphöjt till negativ. X är inte, det är så liten. 0,0. Negativ 0,0. 331 x. Så får vi draw. Det syns vi inte. Så zoom. Auto. Hoppas att vi ser den nu. Nu ser vi det. Vill ni göra det mindre så får ni out. Så. Och sen vi skulle ha trace F1. Så skulle vi göra 10. Så där nu. 2,279
i prim 10. Om vi vill ta den så negativ precis. Negativ 2,27 i er bok då. 9,9,3,5. Men det här är bara 3 decimaler. Jag vet inte varför. Men om ni vill använda den andra delen. Så har jag shift 4. Så får jag den också. Så. Och sen 125. Multiplicerar 2 upphöjt till. Negativ 0,331 x då. Och sen kammatecken. Och sen skriver jag 10. Och sen stänger jag parentesen. Oj. Förlåt. Exit. Vad säger den? Är det? Aha. Det var där som är problem. Det skulle upphöjt till där. Nu kanske det är bättre. Nu. Negativ 2,89. Varför säger du? Negativ 0,0331. Förlåt. Det är jag som ser inte vad jag skriver. 0,331. Så, nu. Där fick vi exakt samma som ni har i boken. Så. I den här nu då. I den här. FX, Casio FX 9750. Den vi använder är D-DNE. Slash. Snedstreck heter det ju. D-DX. Andra kan använda en deriv. Jag vet inte vilken miniräknare är den. Jag har ingen annan uppfattning på andra miniräknare. Den som jag använder bara är den här. Sedan jag kom till Sverige så det är den som jag har använt. Så man svarar på frågan då. Genom att först rita grafen och sedan avläsa derivatan. Okej. Det har vi gjort genom att använda räknarens inbyggda derivatenfunktionen. Tolka resultatet. Vad säger den? Behovet i terawattimme av elektrisk energi i ett område X år efter 2000. Vi skriver en liten prognos av. Jaha, det sjunker. Jaha. Det sjunker. Minskar behovet elektrisk energi med hastigheten. 2,3 terawattimme. Jo. Ska vi titta på 25 och 15? Finns det mer? Hoppas jag att det finns mer exempel. Eller? Nej, det finns inget mer. Och då får ni titta på mina genomgångar på alla uppgifter i boken. Vi ses då.